inte ner på Furestorp. Han målade kolvarna svarta så han hade så. Han hade låda på magen, delas inte av lagen. Det fick han inte och det var inte bra att ha låda på magen. Hade smetat på sista slag. Han tänkte efter om hade någon uttalat. Och med sin låda på magen, han kallar in häromdagen. In i taktik, sen blir fin musik. I lådan på magen. Strängar på lådan, både läs och tvätt. Och sedan spelar han och såg en liten galen väst. Då har låda på magen, det kan en lägga bidragen. Det blir en fin affär, nu har miljon där. På både ryggen och magen, ryggen och magen. Varm, kol, boge. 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 Varm, kol, boge.